Klart. Ett. Två. Kör. Vi är iväg i dagens tionde lopp, Ikariolander Charbos lopp. Snabb från startfållan 1, Algunnens Atom. 1 får snabbt på utsidan, 2 Zenit. Markförlust tar vi för 3 X-Lets Memory. Ny ledare då, det är 2 Zenit som har tagit över. Förestår närmast utav 1 Algunnens Atom, 1 med som tredje häst. Sen hittar vi 8, 5 Jimli. Men det är allt jämnt och där framme Zenit Matilda Åhlén som anför får nu mycket hastigt upp på utsidan. 5 Jimli. Fem Jimli tar över härifrån när vi strax kommer upp till passering 500 meter. Ja, närmast bakom sig 2 Zenit. Där bakom sitter sen 1 Algunnens Atom. Så finns där 3 X-Lets Memory. Men varvet från mål för 5 Jimli. 5 Jimli anför där framme, har närmast bakom 2 Zenit. Sen följer invändigt 1 Algunnens Atom, 1 med på dennes utsida, 3 X-Lets Memory. Finns sen invändigt 4 Hults Jamira som har snett på dennes utsida, 6 Sävarps Star. Jimli, Josefin Johansson anför där framme. Hon har några längder ner till andra hästen som är 2 Zenit, Matilda Åhlén. Som tredje häst hittar vi 3 X-Lets Memory. Sandy Lindberg med där bakom sitter Jesper Olsson med 1 Algunnens Atom i 1. Sen finns i parna invändigt Anna Ek med 4 Hults Jamira på dennes utsida. Ebba Söderström med 6 Sävarps Star. Men mindre än 500 meter kvar till mål är dagens tionde lopp. Ikariolanders Charbos lopp finns där framme då alltjämt. Josefin Johansson med 5 Jimli. Längder ner till andra hästen som är 2 Zenit, Matilda Åhlén. Sen där bakom som tredje häst 3 X-Lets Memory, Sandy Lindberg. Med det som fjärde häst 1 Algunnens Atom, 1 Jesper Olsson. På väg fram via spåren då 6 Sävarps Star, Ebba Söderström. Men då äntrar Jimli och Josefin Johansson äntrar upploppet för 2 Zenit, Matilda Åhlén. De har här upploppet kvar i dagens tionde lopp, Ikariolander Harbors lopp. Vi har de 100 meter kvar till mål. Jimli, Josefin Johansson. Bakifrån kommer 2 Zenit, Matilda Åhlén. 5 Jimli, Josefin Johansson. Någon längd till godo på 2 är Zenit, Matilda Åhlén. Vi har mot mål 5 Jimli, Josefin Johansson. 2. Feeling my way through the darkness. 6. Guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too old. Resultatet klart från dagens tionde lopp. Ikariolanders Charbos lopp. Här segrade nummer 5, Jimli i sulken, Josefin Johansson. Tvåa var 2 Zenit, Matilda Åhlén. 3, 6 Sävarps Star, Ebba Söderström. Vi hälsar de här 3 ekipagerna välkommen in i vinnarcirkeln för prisutdelning. Mm.
Stort grattis Josefin. Tack. Du vinner med Josefin Delins häst. Hade du koll på det innan? Alltså loppet såg väldigt bra ut, så det, lite förväntningar hade man och det gick som vi trodde. Det är skönt att infria dem när man har förväntningar också. Ja, och sen att Josefin är borta och shoppar så känns det väl ännu bättre för mig att vinna med hennes häst. Hukt då, prioriterar man shopping före trav? Ja, men hon litar på mig. Vilken tur då, det gjorde hon alldeles rätt i. Stort grattis. Tack så mycket. Diskvalificerad nummer 4, Hurt Jamira, Anna Ek. Wish that I could stay forever this young. Not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone. And love is the prize. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up. Lopp 10, Ica Rylanders lopp i Harbo. Här kommer segraren i en segerdeplering. Josefin Johansson bakom 5, Jimmy Lee.